Hur var det här med biverkningarna och vaccinen? Med siffrorna? Ja. Jo, men 5,5 miljoner svenskar har vaccinerats med 2 doser. Och biverkningarna är otroligt få. En halv promille är så kallade allvarliga biverkningar, pratar man om. Mm. Det innebär alltså 1 per 2 000 vaccinerade. Ska vi sätta, och det är ju nästan ingenting då. Vi vill sätta de här siffrorna i perspektiv. Mm. Och Sebastian Os är med oss. God morgon. Det är också Veronica Arthursson. Berätta, är det lite eller mycket? De rapporter som vi har fått in hittills består av ungefär 73 000 stycken om misstänkta biverkningar av de här vaccinerna. Och det är ett betydligt större antal rapporter än vad vi normalt sett får in under motsvarande period. Däremot så måste man ju då komma ihåg att, precis som du nyss nämnde, så är över 6 miljoner människor vaccinerade med minst en dos i Sverige. Och i relation till det så är inte de här 73 000 rapporterna en anmärkningsvärt hög siffra. Nej. Utan det motsvarar ungefär 1% av dem som har vaccinerat som har rapporterat in en misstänkt biverkning. Just det, men då är det allt som definieras som biverkningar. Och vad kan det vara? Kan det vara huvudvärk? Kan det vara... Den absoluta majoriteten av det som har rapporterats in består precis av det. Lindriga, snabbt övergående biverkningar som huvudvärk, feber, trötthet, frossa och så vidare. Sen är det ungefär 8% av de här rapporterna som består av en händelse som rapportören har bedömt som allvarlig. Mm. Men kan ju också läggas till att ni har i alla fall inte kunnat se att något av fallen när en person har vaccinerat sig lett till dödsfall? Nej, alltså det finns 287 dödsfall till och med i förrgår, tror jag det var, som har rapporterats in för personer som har vaccinerats mot covid-19. Mm. Sen finns det ett fåtal av de fallen där vi ser att det skulle kunna finnas en sannolik koppling till en redan känd biverkning och vaccination, så att säga. Mm. Men den absoluta majoriteten av dödsfallen ser vi inte har en koppling med vaccination. Mm. Sebastian, vi har en lista som belyser de just vanligaste biverkningarna. Kan du förklara varför de här dyker upp? Vi ser. Ja, men de flesta där är ju de vanliga som många känner igen. Huvudvärk och feber och så vidare. Och det är ju kroppens reaktion på en infektion men också på vaccination. Det är när immunsystemet drar igång så är det här en av försvarsmekanismerna som kroppen har. Att när man känner igen en infektion. Och det är ju i princip, man kan tänka att vaccin är typ som en låtsasinfektion. Vi försöker lura kroppen att vi har en infektion för att den ska reagera. Och då får man ju såna här typer av biverkningar. Så det är helt normalt. Och det vet man ju. Om man inte är helt pantad eller att man står utanför all information så vet man det. Tar man en spruta så får man räkna med lite biverkningar. Mm. Men också att de går över ganska snabbt. När ska man söka vård om de inte har gått över? Vid vilken tidpunkt föreslår ni? Alltså de här kända vanliga biverkningar som Sebastian nyss nämnde brukar normalt sett gå över på ett par dygn. Så har de inte gått över på en längre tid, så att säga, om man känner en stark oro, så kan man absolut prata med sin kontakt inom hälso- och sjukvården. Sen kan jag också tillägga att det finns ett antal varningstecken för de mycket sällsynta men potentiellt allvarliga biverkningar som har identifierats för de här vaccinerna. Och de är listade i vaccinernas bipacksedel, så det kan man kika på. Ni har ju liksom alla andra hört en del myter kring det här. Kan ni berätta vilka de värsta myterna är och analysera dem? Vad har du hört, Sebastian? Oj, det var en intressant fråga. Värsta myter. Ja, det är ju... Man törs ju nästan inte repetera vissa av dem, men det är ju allt från det här med mikrochip och så vidare. Men det är ju... Alltså, vaccinen är här för att liksom skydda oss mot infektion. Och det är... Jag tycker att det är det vi ska fokusera på. Men de här myterna lever ju kvar. Jag hörde senast igår en man som sa att han var rädd för att bli steril. Hur kan man ta död på de här? För att vi har pratat om dem så många gånger, men samtidigt så lever de kvar. Vilket påverkar vaccinationsgraden? Mm.
Visst. Jag tänker att det finns faktabaserade underlag som talar emot de här myterna. Så det handlar ju, tycker jag, om att informera om det som vi vet. Och vad gäller just det som du nämnde med sterilitet, så är ju det någonting som man tittar oerhört noggrant på i de studier som föregår godkännandet av de här vaccinerna. Så den myten skulle jag önska att vi slår hål på här och nu. Så vad har man sett att vissa personer eventuellt drabbas av biverkningar mer än andra? Vilka är det i så fall? Ja, alltså det är svårt att dra direkta kopplingar där och direkta samband mellan vem kommer få mer biverkningar än någon annan. Men vi höll på att diskutera lite innan att man ser ju en viss koppling med ålder. Att yngre kan få lite mer biverkningar än de äldre. Mm. Och det kan till viss del ha att göra med liksom immunförsvaret. Det åldras också som med kroppen. Och man svarar lite sämre mot infektion och mot vaccination i äldre ålder. Och då kommer man få lite mindre biverkningar. Så de yngre verkar reagera lite mer. Alltid något. Mm. Ja, precis. Tack för detta.